Klasse, vi stänger Spelveckan med tre poäng och seger hemma på HV. Hur sammanfattar du matchen? Uh, ja, Det är svårt att vinna när man sitter ute i spås så mycket som vi gör. Uh, vi får inte riktigt rull på, på grejerna. Uh, ja, det är 18 minuter totalt vi sitter ute i spås. Det, det blir svårt att vinna matcher då. Det är många bra spelare som får sitta och, och, uh, och inte lira. Så att, uh, Ja, det biter oss särskilt lite idag. Uh, Sen får de ju två turmål på, på slutet men det är ju frukten av alla lägen som de hade och skott som de har skjutit till powerplay och så vidare. Uh, ja, uh, skönt med tre pinnar men uh, vi, har, vi har mycket att jobba på. Det, blir, det är tufft nästa vecka. Nästa vecka så att, uh, Tillbaka upp på hästen på, på måndag. Du är inne på det. Mycket tid i boxplay, 18 minuter totalt. Du ser du på, på grabbarna och att vi håller tätt i, i den spelformen ikväll? Ja, de gör ett jobb och så andra i, i mål spikar igen, så att, eh, Riktigt bra, men... Eh, ja, det är... Det är väl det här som är charmen med hockey också. Att Det är lite sjukt konstiga matcher Tittar vi offensivt så tre gjorda mål. Du låg bakom samtliga tre assist som gör att du går upp på totalt 100 poäng i igen. Ja, men det tog lite längre tid än vad det skulle göra, så det är alltid skönt. Mer kommer det bli. känner du kring din egen insats ikväll? Ja, alltså, den, ja, vår line skapar mycket bra lägen när vi är inne. Vi är aldrig i egen zon. Och vi kommer med fart och gör rätt grejer ut ute och det gör att vi, vi, vi är farliga hela tiden. Och det blir inte så mycket istid i och med att vi sitter i utrymningsbåset ganska mycket. Och, men vi borde ha hängt i alla fall en eller två till, tycker jag. Men det är ett par i powerplay, den spelformen fortsätter att leverera. Ja, nej men... Eh, vi är ju fem forwards i den 5 där. Så att det, vi rullar pucken och det öppnas upp det och kryckorna och Tore gör bra framför. Så att, eh, det, det är viktigt att eh, både boxplay och powerplay funkar vi får slippa lite på femåt Som sagt, det här stängde spelveckan. Vi har spelat fyra matcher nu på åtta dagar. Hur ser du på den här, hela den här perioden? Vilka steg känner du att vi har tagit? Ja, idag kanske det var lite steg tillbaka. Jag tycker att vi... tycker vänta liksom på att Tingsryd ska göra någonting. Jag vet inte riktigt vad som händer. Men äh, ja, det gäller ju göra mål på chanserna också. Förra matchen hade vi tillräckligt med lägen för att vinna med 6-7 puckar. Så att, äh, gör man inga mål vinner många matcher. Nu väntar lite, lite break i helgen gissar sen laddar vi igång ja. för det som väntar. Ja. Tror jag vin så äh, gasar vi på måndag igen.